Ikväll är det premiär på musikalen Oliver Twist i ungdomsföreningen Karleby IFs tappning på anrika ungdomsgården Ljungsborg. Också i år består ensemblen till största delen av teaterintresserade Karleby ungdomar. Oliver Twist, Charles Dickens klassiska berättelse om den föräldralösa pojken som lever som ficktjuv på Londons gator, är Karleby ungdomsförenings musikalsatsning för i år. Dickens skrev historien för 170 år sedan, men än idag känns berättelsen om gatubarnen lika angelägen. Det är första gången som man egentligen börjar kritisera och ta fram de här orättvisorna i samhället, det korrumperade i 1800-talets England och så vidare. Och tyvärr så är det ju aktuellt fortfarande idag. Barn lider även idag, därför är det viktigt att spela den här typen av musikal. Karleby ungdomsförening har ett gott rykte, framförallt tack vare sina revyer. Men det har också genom tiderna satsat på mer allvarliga dramer och barnteater, då till exempel Nalle Puh. Bland tidigare musikalframgångar kan West Side Story nämnas. Också då var inslaget av barn och ungdomar stort. Jag vill bli rik! Leva fräckt! Vi har hemskt mycket begåvade barn och en del nybörjare och som inte har varit bekant från tidigare, men att vi är ett sammansvetsat gäng som är på hugget att få visa den här musikalen. Det är roligt när man får sjunga och dansa och spela teater just som man tycker om. Oliver är ju ganska som försiktig och blyg, men sen det är som han är lite som jag, men han är som en pojke och, men det är som det är mycket liknande. Alltså, det är bra.